välkomna till dagens kökets middag. Nu ska jag laga en härlig ljummen sallad som är otroligt enkel att göra. Jag har brysselkål som jag kommer rosta väldigt, väldigt snabbt i ugnen tillsammans med honung och lite olja. Och så kommer jag toppa det med lagrad cheddar, jag har salladslök och sesamfrön. Den här rätten är perfekt på julbordet, men den funkar faktiskt hela vintern. För nu är det säsong för brysselkål. I den här salladen så är det faktiskt ugnen som gör allt jobb. Men jag vill inte att brysselkålen ska få för länge i ugnen, utan jag vill fortfarande ha en ganska krispig kärna. Och då tycker jag att man ska använda grillfunktionen på ugnen. Då blir den perfekt. Och så tänk också på att när man rostar dem i ugnen att ha snittytan uppåt. För det är den som liksom ska bli karamelliserad och få fin färg. Ska du ha den här salladen på julbordet, då kan man faktiskt göra den några timmar innan. Men tänk på att låta den stå i rumstemperatur då, för det mår brysselkålen bäst av. Så där, snittytan uppåt på alla. Nu ska den in i ugnen. Skiva salladslöken i ganska tjocka skivor. Sen så kommer jag hälla på vinäger så att den får ligga och dra lite. Så att den skarpa löksmaken försvinner. Och så får man en härlig syra till rätten. Och det sista på salladslöken, det skivar jag supertunt. För det ska jag liksom dekorera med sen. Jag river lagrad cheddar ner på ett fat. För här ska jag lägga brysselkålen väldigt fint liksom, så att den täcker osten. För jag vill liksom inte att osten ska täcka brysselkålen. Och därför lägger jag osten i botten. Jag kommer också toppa brysselkålen med extra ost. Men då kommer jag liksom smula den över i lite större bitar. För då blir det väldigt, väldigt gott. Jag använder lagrad cheddar här, men du kan faktiskt ha vilken lagrad ost som helst. Så har du en hemma, använd den. Det som är schysst med den här salladen är att den har liksom alla komponenter. Det är lite syrligt, det är lite bäskt, det är lite sött, det är salt. Och så har man den här feta, härliga, goda smaken från osten. Och så kommer vi toppa med lite krisp i form av rostade sesamfrön. Så jag tycker verkligen att ni ska prova den här salladen. Receptet, det finns på köket.se. Ha det så bra!